börjar tischan på. Vi befinner oss på en åker i Södermanlands län. Damer och herrar, välkomna till den video. Kul att ha er här. Vi är tillbaka med en väldigt, väldigt uppskattad serie här på kanalen. Det var den 15 september senast jag la upp en hamburgerjakt. Där vi åker hem till följare där de gör lite hamburgare. Kollar lite vad de går för. Vem gör egentligen den bästa hamburgaren i Sverige? Det är det jag letar efter i den här serien. Som jag nämnde innan så befinner vi oss i Södermanlands län idag. Vi kommer att gå hem till lite följare. Kommer lite vad de går för. Framför grillen, bakom grillen, vid sidan av grillen. Och kolla lite hur deras hamburgare är. Vem gör egentligen den bästa hamburgaren här i Södermanlands län? Det ska bli väldigt intressant att reda på. Glöm inte heller att tumma upp det här videoklippet. Prenumerera på kanalen om du är ny. Så kör vi igång! Let's go! Då lyfter han mig i första här, den här då. Så, ja, men. Tjena. Är det bra? Det är bra, själv då. Är det fint, det är fint. Fan vad skönt. Det bjuds på lite burgare då alltså? Det här vi bjuder på burgare. Ja, okej. Hela den här, hur jag kom hit, det är en ganska rolig historia. Jag fick ett Instagram DM när han stod vid grillen där med ett schysst förkläde på sig och grillade lite burgare. Cyklopbrillorna var det också? Ja, det var badbrillorna där. Ja, var det här du stod? Nej, det var på Öland. Öland, okej. Men jag tänkte, får man se det förkläde på sig idag eller? Det kommer vi få se. Det kommer vi få se, okej, nice. Men fan, vad bjuds på burgare idag då? Eller vad för burgare liksom? Nej, men vi tänker högrev. Schysst. Ost. Och sriracha mayo och så picklad rödlök. Åh jävlar, ja, men det här låter ju nice. Tjena, William heter jag. Ska laga lite schyssta burgare idag. Som sagt, blir högrev, sriracha mayo, briochebröd, picklad rödlök. Och så har jag en liten hemlig komponent där som jag inte avslöjar för Sampen. Men vi kan ju se den härifrån, det är kolen liksom. Det är kol, det blev lite omändringar. Fick inte tag i ett hus. Nej. Föräldrarnas hus. Och det... Men vad fan, det är en jävla grillhörn här nere. Jajamän. Fan, jag glider ner och kikar. Ja, det tycker jag. Det här är pappas älsklingshörna. Ja, men det förstår jag. Det skulle vara min också. Det är en Weber här, Master Touch. Jag är likadan sån här hemma. Ja. Fungerar fint som fan alltså. Ja, pappas favorit. Ja, det är favorit. Förutom alltså. Gasolen hemma, men det... Okej. Schysst glödbäll, den är igång här. De ska ju vara gråa och fina liksom. Ja. Jag känner ju värmen härifrån. Det här kommer det vara smashade hamburgare eller... Vi får se. Jag har inte bestämt mig. Improvisation är min bästa sida. Ja, men det gillar jag. Vad var det här för rackare då? Det där var när vi köpte huset. Ja. Så vill de inte ta bort den. Nej. Jag vet inte om de ska restaura upp den eller hur de har tänkt. Ja. Men det är ändå nice. Shit, det här ser jag använda ut som fan. Ja. Det kanske bara stått ut där. Ja, den har stått ute rätt länge, men jag tror vi använder den i början när vi flyttar in. Ja, men fan, jag gör väl som jag alltid brukar. Jag går iväg och gömmer mig lite så får du göra dina burgare så kommer jag fram när det är dags att käka. Det tycker jag. Ja, då ska vi köra. Varorna inhandlade på mitt jobb, ICA. Hemliga komponenten. Vedrökt sidfläsk. Högrevsfärs från Gotland. Sriracha mayo. Också lite hemligt. Klippa ner lite soltorkade tomater i färsen. Få tips om att det ska vara riktigt gott. Picklad rölle. Kanske använder den här. Har inte bestämt mig än. Ost. Ett måste. Binda ihop eller högreven. Kanske använder den där. Det är det viktigaste. Loco. Ja, fan. Då är det bara att köra igång. Fan, jag bunkar i det här. Jag är inte här så ofta så... Vart fan har vi bunkat? Där. Hittar fan ingenting här. Kan ju säga att händerna är tvättade sedan innan så sprider inte med mina skit ifall jag har något. Lite grädde. Inte för mycket. Måste möblera om lite. Binda ihop köttet. Så ska vi se. Salt. Viktigt. Peppar. Rikligt. Kan bli lite mer sen. I med salt. Och rör om. Och så ska vi ta den hemliga komponenten här. Så jag har fått tips om att man bara ska klippa ner det här. Blir en liten annan smak här. Ingenting jag egentligen gör, men vad gör man inte för att improvisera? Man vill ju att de sprider sig över hela burgaren så att man inte får stora bitar hela burgaren. Tror jag var en bra bas där. Vi gör så här. Behövs mer salt.
rikligt. Kör peppar också. Så tvättar jag händerna. Ja, vad fan god. Och så rör vi om. Hoppas jag inte sviker pappa som var hamburgersnubbe en gång i tiden. Som sagt, det var min polare som använde det så här. Kan inte säga om han var på fyllan eller flaskan eller inte. Men vaknade upp till ett meddelande från honom. Där han skickade en bild på det fina förklädet som jag ska ta på mig sen. Och säger att han har anmält mig till det här. Jag är inte den som fegar ur, om vi säger så. Vispgrädden binder ihop köttet så det blir lite bättre smak, lite fylligare och så. Så det är tanken bakom vispgrädde. Det är det jag fått rekommenderat från en kollega faktiskt. Nej, men soltorkade tomater, det kanske man inte ser så ofta. Men en kollega tipsade mig om det och tänkte, varför inte testa när man ändå ska göra bort sig i TV eller på YouTube. Sen den hemliga komponenten, vedrökt tidfläsk. Riktigt gott. Och jag tänker, om jag misslyckas med det här början, då har i alla fall sidfläsk gjort sitt. Det blev lite olika storlekar på början, men tänker det löser sig i längden. Ja, då kör vi då, boys. Som ni ser så har jag klätt om. Finns självklart en historia bakom det här, den kommer ni få höra där nere vid grillen. Början är med, sidfläsket är med, osten är med. För att inte början ska fastna i grillen så använder man ju matolja. Glömde ju en sak. Smörja in den. Inte för mycket, inte för lite. Massera in oljan. Nej, men vad säger vi? Ska vi slänga dem på grillen? Hatar inte det där ljudet. Det är nu du får bära eller brista. Så, då har vi lagt på dem här. Ja, men historien bakom förklädet då? Vi var på Öland, några polare. Jag var nere på stranden med några av gänget. Kommer vi tillbaka till huset och då säger några polare, fan, vi har köpt en present till dig. Och jag säger, ja, men kul, fan. Visa mig. Får förklädet. Och ett glas där det står King of the Grill. Men var ju tvungen att använda förklädet när jag grillade. Min polare skickade en bild på mig från Öland till Samuel. Och ja, det är väl så jag kom med. Vad i helvete får han på sig? Aj, aj. Den är min. Vill ju inte ge gästerna något äckligt. Pannbiff ser ut som. Jag smiter in här och bara kikar lite, bara kolla läget. Jag såg ju det på kikan. Ja, ja, ja. Snygg rest. Tack, tack. Ja, lite skitig och damm, men det är... Ja, men den har varit med mycket. Ja, det har varit det alltså. Ja. Det är ett par rejäla puckar där, de har inte snålat liksom. Ja, men jag tänker så här. Måste ju bjuda till när det blir... Ja, men... Vad är det för bitar som ligger i köttet? Ja, men det är soltorkad tomat. Jaha, okej. Okay. Ja, all right. Ja, det var något nytt. Jag tänkte ju inte avslöja det tidigare, men eftersom att fråga och jag är inte ens den som är den. Ja. Så ja, där, jag ser att jag håller på att misslyckas med det. Jag är en gasolgrillare, ingen kol. Så ja, ja, nej, men det är varmt här nu alltså. Fan, det är på riktiga köttfärslimpor här alltså. Ja, alltså, man är ju inte... Men det är nog bra. Ja, ja. Fan, den där rackan, han har varit på solsemester. Han ville vara med. Men det ser lovande ut. Ja, men det hoppas jag. Ja, det hoppas jag med. Ja, jag går. Ja, nej, det är... Fan, jag vet inte vad jag ska säga riktigt. Det är jävligt tjocka puckar. Jag vet inte, vad tycker vi egentligen om tjocka puckar? Alltså, jag personligen, det är ingenting som riktigt faller mig i smaken. Men jag vet inte. Och sen, soltorkade tomater. Ja. Nej, men jag kan inte säga riktigt någonting om det än. Jag har aldrig... liksom testat det, kanske något hemligt trick där. Men sen fick jag även höra att det är lite off camera här. Att han har gjort lite grejer med hamburgaren som han aldrig riktigt har testat tidigare. Och jag är någon typ av en försökskanin. Men ja, men jag såg lite briochebröd dock och ICA-ost där. Så det lättar mig ändå lite. Och sen att det är högrev, ja det är bra. Det är ingen blandfärs som jag blev bjuden på där i Dalarna. Så ja, men det ska bli intressant där. Ja. Här har vi ju, det är inte bacon. Det här är den hemliga ingrediensen, sidfläsk. Inte bacon, sidfläsk. Det här ska ju på början för att få lite mer saltig smak och riktigt goda. Tänk så här, vi snålar inte på krutet, vi kör dubbelost. Kan bli kolbitar, men det är som sagt, man är ju försökskaniner alltså det. Det här ska ju inte ligga på början direkt, utan det ska bara ner på grillen. Varmt är det i alla fall, det kan jag säga. Jävla pucken. Hörrni, vi har misslyckats helt.
Var fan kommer all eld ifrån? Okej, vilken är bäst? Jag lyckades med en. Kört för mig. Det ska bli jävligt intressant om man börjar med bra undersida. Och så lägger vi på en vikligt med sidfläsk. Briochebröd, sriracha mayo, högrevsfärs, burgare med lite soltorkade tomater i. Den kan bli intressant. Ja. Ost och så sidfläsk för att få lite mer smak. Och så kör vi lite sriracha mayo i locket också. Ja, pickla rödlock, men det kanske du nämnde. Ja, men pickla rödlock är med också, det glömde jag. Just det, just det. Jag tänker direkt här, brödet var jävligt kallt. Är det grillat eller? Det har legat framme här. Vi köpte på en mindre bra butik så... Ja. Nej men det alltså bra det är inget fel på om jag tänker liksom. Ja men det ja. Ja. Nej men okej. Okay. Hur kommer det sig att du inte kör bacon då och du kör? Nej men jag vill hetta till det lite. Det är många som kör bacon och då tänker jag sidfläsk mer smak. Men du sa att polarna gillar ditt käk på fyllan. Ja. Gillar de det när de är nyktra också då? Jag hoppas ju det men ja. Jag vill inte uttala mig om det. Jag förstår för dem. Okej. Okay. Fan jag hör att det blev lite kaos för grillen. Bara... Nej, men det blev ju mycket... Var det bränt eller? Nej, inte den där. Nej, inte den här, okej. Okay. Nej. Det är därför man gör fyra puckar så man vet vilken... Just det. Osten har vi inte snått med heller, hemlig kub. Ja, men då kör vi här då. Den var ju både kall och varm den här. Alltså jag kan säga så här. Den här var ju svinkall. Baconet, alltså... Ja, men det ska vara kallt. Ja, det ska vara kallt? Ja. Det är planeringen. Ja, okej. Okay. Ja, men då... Du får mer smak då. Ja, mer smak, ja. All right. Köttet var ju varmt. Och sen har det kommit kallt bröd där. Jag vet inte, men det är alltså... Jag måste säga att jag gillar hettan på majon. Ja. Den var faktiskt jävligt trevlig. Jag har gjort den själv. Har du gjort den själv också? Ja. All right. Soltorkad tomat då. Men där, jag ser racket sticka ut där. Ska jag försöka bita tag i den? Ja, men ta den. Ja, ja, ja. Mm, jag fångar den. Mm, mycket. Rödlaken. Den var spännande, skulle du veta. Ja. Mm. Väldigt tjockt kött. Alltså det är... Här har vi racken. Är det någonting ni skulle våga trycka er? Nej men jag känner ju någonstans så här. Jag har ju alltid typ käkat upp alla hamburgare när jag drog hem till folk. Så jag tänker ju nästan att jag får brösta den. Jag får brösta den. Brösta är kalla och varma. Det är... Ja. Ja men det... Man vill ju vara lite outsider också, tänker jag. Ja, men så är det ju. Ja, men kul. Alltså, jag måste vara... Den ser faktiskt alltså nice ut. Ja. Jag skyller på grillen. Ja, nej men jag såg ju det. Det var jävligt varmt. Alltså, glöden var ju nästan för bra. Ja. Och du la ju puckarna mitt i. Ja, jag vet. Jag kände... Det är ju för fan 700 grader där i, liksom. Som sagt. Gasol. Ja, du sån... hade vi varit hos pappa eller huset där vid gasol, då, ja. Då hade du fått bra puckar. Någonstans kan jag ändå föreställa mig det här på fyllan. Mm. Jag förstår ju varför de hyllar. Precis, fyllerkäk. Då känner man inte det här kalla och varma. Då känner du bara värmen av jägen i magen. Ja, just det. Jägen. Nu kommer han in i bilden. Ja. Jag slapp sig i den här racken. Nu var jag väldigt hungrig. Sån här slanken är som ett bananskal liksom. Är det ett uttryck? Det är inte. Det kanske inte är det. Det här kunde ju gått bättre. Jag ska inte sticka under stolen. Hade fel glasögon på mig. Skulle haft simglasögonen. Skulle ha kollat köttet lite mer. Där puckarna. De stack ju iväg med tiden där. Sidfläsket kunde jag fått ligga på lite längre så att det blev varmt. Grillat bröden kanske. Men jag har inte upp burgaren. Jag är inte sämst tror jag på att grilla burgare. Finns folk där ute som är sämre, men jag är ju inte toppklass. Hade jag fått en chans till, då hade jag lyckats. Då jävlar, då vet jag vad jag skulle göra. Ja, nej men det var ju en speciell burger där i sig. Det var ju både varmt och kallt och ljummet och sådär va. Det var en blandning av det mesta. Jag åt ju upp hela liksom, men han kanske tror att jag åt upp den för att jag tyckte den var god. Jättegod. Men det är inte sanningen. Jag var väldigt hungrig, jag kände liksom mat som mat. Jag gick in i det modet liksom. Intressant om att testa på det här liksom. Soltorkade tomater i färsen och sådär va. Vad fan var det han körde istället för bacon? Vedrökt sidfläsk, något sånt där tror jag. Ja, nej men det var intressant. Men vi får se alltså. Det är... Ja. Jävlar va? Ja. Fan. Jävlar. Fan. Tack som fan för början av videon. Ja, varsågod. Det var ändå kul att testa på det här. Jag känner liksom, alla jag drar hem till, de får ju någonting ändå liksom som tack för att komma hit och sådär. Så, men grejen är, jag har inte kört den här scenen på ett halvår. Budgeten, den har dragit ner lite. Alla brukar ju få ett flak innan.
Men ja, du kommer få det ändå. Du kommer få ett flak också, men du kommer få det hemskickat. Så du får den här också. Ja, så du får ett flak och en burk. Ja, men schysst. Så det är bara att skriva lite adress och så löser vi det. Vilken smak vill du ha? Spelar ingen roll. Tycker den här är bra? Den är riktigt bra. Ja, då, ja, då kör på den då. Men då tackar vi för lite burgers här i Trosa. Det är väl typ här vi befinner oss, typ, eller? Ja, ja. Det ska man kunna säga, va? Ja, vi säger Trosa. Ja, vi säger Trosa. Så tänker jag att jag rullar vidare mot, mot andra ställen. Då är vi på väg hem till Hugo. Jag har fått ett litet meddelande där om att han ska ha någon hemlig sås. Någon hemligt recept som ska vara så jäkla bra. Så jag tänker väl att det låter lockande. Vi befinner oss fortfarande i Trosa. Och ja, jag är bara jävligt sugen på att börja. En räcker inte. Det var ju förrätt den här första räcken. Så jag tänker att vi rullar mot Hugo och kollar vad han har att erbjuda. Ja, men då har vi konungrejer, Jamel. Hemligt recept, eller har du? Bra burgare, men det jag hörde. Ja, tjena. Är det bara kliva in eller? Ja då, för fan, bara kliva in. Smaka på burgare här inne. Det här det händer alltså? Ja då. All right, redan lagt upp lite grejer här. Åh, jävlar du, ja men kolla där. Ja. Okej, men vad har vi här då? Picklad rödlök, ja. Ikosten. Okej, det här är en jävligt bra standardburgare, så ja. Kan man säga. Men är det här någonting du själv brukar köra på, just de här grejerna? Ja, jag tycker själv det här är jävligt bra på burgare och så här. Så ja. Ja, det här det är det jag brukar köra. Okej, okay. Oh, jävlar vad spännande, och vi är inomhus också, vilket det är nice, det är mars liksom, jag stod ut och frös i 2 timmar innan, men nej, det där blir jävligt spännande, fan vad kul. Ja, hoppas du gillar den så. Ja, men jag smyger iväg, går och gömmer mig lite så dyker jag fram när maten är klar, lite som hemma när morsan lagar mat också, så vi ses snart. Tjena, mitt namn är Hugo. Bor då i Trosa. Idag hade jag tänkt göra mina standardburgare till Samuel. Jag tror han kommer gilla dem faktiskt. Jag gör det väldigt mycket, så jag hoppas att jag imponerar på Sampen mina burgare. Ja, men vi börjar med att visa lite ingredienser vad jag har här. Vi kör på högrevsfärs, kör på bacon, kör på bistro buns där, och sen picklad rödlök, den bästa dressingen, Max green garlic. Sen såklart ICA-osten. Jag börjar med här. Öppna den lite, mycket fint. Måste jag skära ut bakplåtspapper sen också när vi ska nämligen göra smash burgers idag på stekpanna, eftersom att grillen där ute är lite har inte varit igång sen i somras. Så det är därför vi kör på stekpannor idag. Där. Dela upp dem. Ungefär sådana där. Rullar vi upp dem till bollar. Så där någonting. Kanske blir lite. Vi tar bort lite. Så. Tänkte nämligen göra dubbelburgare idag. Tror det där blir bra. Kanske lite ta bort. Kan vi börja? Har vi dem klara? Börja smälla igång. Tänkte nämligen rosta bröden också. Så de blir krispiga och goda. Vi kör på en burgare idag. Medan den börjar värma upp så kan vi klippa ut bakplåtspappret. Bara för att det inte ska fastna på när vi smashar dem. Så kan börja rosta bröden lite så de blir krispiga och goda. Baconen kommer jag faktiskt skära eller steka innan. För när de låter vila lite så blir de väldigt krispiga sen efter. De har fått ligga lite. Kör på det där. Vi kan ta bort det resterande köttet som vi inte ska använda i. Då tar jag en plastpåse. Vi sparar i kylen sen. Där. Till något annat tillfälle om man blir sugen på lite burgare sen. Vilket jag nämligen kommer bli. Där. Vi kan ta en tallrik där som vi ska servera. Så får de vila lite där. Men vad tycker vi? Ska vi börja? Smasha dem. Jag kommer smasha med de här. Med den här. Det vi hade inte. Jag brukar köra med den här. Den funkar bra tycker jag. Om det går sin väg idag så att säga. Tar du och sätter på dem där. Så tar vi och smashar ena. Smashar vi nästa. Kan smälla igång fläkten där så du inte börjar pipa i brandlarmet. Nu kan vi börja bygga början då. Alla grejer som ska vara på början börjar bli färdiga. Vi väntar lite på baconet bara. Kör vi dressing i botten här. Inte för mycket men inte för lite. Jag ska ändå smaka. Pickrad rödlök. De där, så. Inte för mycket för då de har så stark smak, men den är ändå god. Kör vi på
Dubbelpucken börjar. Där, baconskivorna. Lägger på. Så avslutar vi med lite dressing på toppen. Över slutresultatet från min burgare. Jag ska... Ja, jag är nöjd faktiskt. Så den är klar för servering. Ja, jag har inte sett så mycket den här gången på själva skapandet av hamburgaren. Jag har stått där och kört bicep curls nu. Ja, vad kan det vara? Kanske en kvart 20 minuter. Han gjorde dem jävligt snabbt, tycker jag säga. Och jag känner ju lukten härifrån. Och det doftar väldigt gott, måste jag säga. Anledningen till varför jag kör bicep curls nu, det är egentligen för att hamburgarna ska landa på rätt ställe bara. Det är så här liksom. Nu kommer ju hamburgarna hamna mina bickor. Det är liksom IQ. Men jag hörde någonstans att maten var klar. Och det doftar ju gott, som sagt. Så jag tänker att nu drar vi och tar ett smakprov. Jävla och papper och grejer. Ja, för fan. Kan bli lite kladdigt kanske. Okej, men du får jättegärna presentera det här. Ja. Vad är det som befinner sig? Vi har max dressing, vet du nu, den där sour cream onion eller vad det är. Den där green garlic. Picklad rödlök, dubbelpuck med dubbelost. Sen baconskivor under. Och sen så avslutar med green garlic dressingen. Nice. Väldigt standard, men väldigt god. Ja, det här är en jävligt trevlig kombo. Ja. Jag måste bara fråga, vad är det för gram på köttet ungefär? Du kanske inte mätte? Nej, jag körde lite på känsla. Känsla, ja. Det är ju skitbra. Ja. Men du sa dubbelost, alltså är det en ost per puck? Ja. Okej. Jag trodde det var liksom två ostar på varje. Det kan bli lite mycket då. Ja. Men det här ser jävligt trevligt. Alltså den har varit väldigt fin. Nu har den stått lite. Och dragit sig några minuter. Så. Och du har grillat brödet också. Tack för det. Det gjorde inte förra... Nej. Koningen. Ja, det här är bra. Det var stekytan då? Ja, jag kanske kunde ha gjort den lite bättre, men det... Men du smashade på en stekpanna. Ja. Fungerar det bra liksom? Ja, jag tycker det fungerar bra. Jag har testat också, men du säger, då har jag lagt på den när inte stekpannan var så varm. Ja. Så då blir det att jag ändå måste vända på den typ. Ja. Eller hur många gånger vänder du på köttet? Liksom? Jag vände på två gånger. Jag satte hög värme på pannan, så smashade jag på. Vände jag lagde på osten, så lät jag den vara. Man vill ju bara helst vända en gång. Den här var grym. Och det här är ju första gången någon gör en hamburgare som inte är på grillen. Det är alltså i den här avsnittet, men det gjorde du bra. Du är jävla bra. Jag äter upp den här. Ja, men fan gör det. Jävligt bra standardburgare. Ja. Det måste jag bara säga till alla som kollar. Sen är det ju så att alla gillar inte de här typerna av kombinationer. Jag vet ju folk som hatar green garlic dressing och picklad rödlök. Ja. Jag kan inte fatta om man inte gillar det. Ja. Men till er som gillar det, testa den här kombinationen. Riktigt nice. Ja, det här gjorde du bra. Du kan vara lugn. Ja. Du var bättre än William. Jag vill inte kasta skit på någon. Han var jätterolig och fett skön grabb. Han borde gå någon grillskola. Ja. Kanske. Ja. Kan behövas. Men han hade ett snyggt förkläde. Nu åker sista biten ner. Ja. Tror du salt och peppar eller bara salt? Salt. Bra. Eller, bra. Alltså såhär, jag har slutat med peppar. Ja, det är lite bränd smak eller? Ja, men typ. Alltså, det är såhär, har du mycket peppar, då känner du det. Men har du bara lite grann, då är det såhär... Ja, det är ingen skillnad. Men jag föredrar bara att salta det. Jag tycker det funkar bäst. Typ. Så det är nice. Och jag tackar som fan. Nu ska jag varsågod. Bara lägga en liten utvärdering. Nu har Samuel fått smaka på min burgare och jag tror han gillar den faktiskt. Jag tror han är mycket för de här enkla... goda smakerna som jag även är, så ja, men jag tror fan att jag kan gå långt alltså. Nej, men det var jävligt bra. Det måste verkligen säga det. Såklart man fick ju inte den där grillkänslan, kolkänslan eller liksom, ja, men du vet att det är grillat. Den fanns ju inte riktigt där tyvärr, men vad fan. Men jag vet ju själv när jag liksom steker en burgare hemma inomhus, den brukar inte bli så jävla bra. Alltså ibland, men jag tyckte den här blev alltså väldigt bra. Alltså så här, för att vara inomhus på en stekpanna så måste jag verkligen säga att jag blev positivt överraskad. Det var väldigt bra. Väldigt standard grejer, men jävligt schyssta grejer. Inte för mycket ost och kladd och sådär. Det var bra av allting. Så det var inte liksom för mycket picklad röda och inte för mycket green garlic dressing. Sådär. Sen finns det, man kan alltid liksom förbättra en burgare, så är det ju. Men jag gillade den och den var... Den leder ju hittills, så är det ju. Men nu har vi bara varit oss två stycken, så... Vi får se vad de andra koningarna kan hitta på för skoj. Men absolut, en tumme upp från mig. Du, jävligt schysst att börja. Tack som fan för att jag kom hit. Ja, men fan. Tack som fan att du... kunde komma. Ja, nej, men det är skitkul. Och grejen är så här, det blir bara en och den här gången. Det blir inte ett flak. Ja, är det okej? Ja då, för fan. Är det så? Ja då. Ja, verkligen. Den är ju kall ändå. Liksom. Ja då, men fan, det är det ändå. Ja, nej, men det är ändå... Nej, jag skojar bara. Nej, jag löser ett flak till dig. Okej, ja, men vilken fan. Vilken smak vill du ha? Melon Crush tycker jag. Melon Crush? Ja. All right, ja, men den löser vi. Om jag skriver till dig sen så fixar vi den lite. Ja. Jävligt nice. Men sen är ju grejen, om du nu skulle komma etta och vinna liksom i det här avsnittet. Ja. Då har jag en annan hemlighet också. Men jag hör av mig. Oh. Att du är in touch. Ja. Så, men än så länge, tack som fan. Ja.
Och fortsätt göra det jävligt bra på att göra. Efter jag tryckte i mig 2 hamburgare så började jag fundera lite på dem. Men nu kanske det räcker för dagen. Men en tredje hade nog platsat ganska fint in i kaggen där, känner jag. Så jag tänker att vi rullar mot den sista person för dagen och kollar vad han har att erbjuda. Okej. All right. Det är mörkt ute. Det är för fan natt. Det är kväll. Och vad är det dags för då? Jo, det är nattkäk, kvällskäk, vad man vill säga. Det är dags för middag helt enkelt. Vi ska hem till en grabb nu som heter Tom. Och jag har blivit rekommenderad, tipsat av väldigt många att han är en karaktär framför grejen. Så jag vet inte vad det betyder, om han gör bra börja eller inte. Men jag tänker att det är värt att dra hit. Så det är någonstans här rackan befinner sig. Se, det är en skärbädda som är framme där. All right. Oh, jävlar. Oh, satan. Nej, jag är rädd för den där. Tjava. Tjena mannen, tjena. Tjava. Och jävlar, nu frågar en hund ut här. Sanningen. Ska inte den glida in? Jag stiger på då. Ja, det är bara görat. Det är bara görat. Fan vad kul att du kunde komma förbi här. Ja, det är ni mer välkomna. Ja, det är så. Men ja. Vad fan, jag har hört att det är... Jag vet inte om ni har hört att det är bra burgare du gör på grillen, men... Ja, de är guld. De är guld? Bästa. Okej. Okay. Alltså, vad säger polarna eller vem är det som är jätteberömd för det här liksom? Polarna brukar säga att jag är bäst i bin. Bäst i bin? Ja. Alright. Vagnhära alltså. Vagnhära? Ja. Ja, det är där vi befinner oss. Mm. Så okej, men hur stor är den här byn? 4000 invånare. Okej, så är det många konkurrenter här liksom? Ja, 4000. Och du är ätare liksom? Ja, jag äter. Alright, ja, men jag ser fram emot dina burgare. Det ska bli jävligt spännande. Mm. Jag säger väl good luck here fan. Men jag kommer komma fram snart och kika lite på vad du har för grejer. Jag ser redan nu. Det är frisk och bröd. Ja, det är bra. Det är det bästa tycker jag. Ja. Mm. Kan man tycka. Ja, men jag tänkte visa lite vad jag tänkte bjuda på idag då. Jag har den här i frysen nästan. Det ligger i frysen? Ja. Det här. Det är en favorit. Driver du med? Nej. Det, vadå? Nej, men varför? Nej. Det är gullig. Men det går ju, man kan ju göra massa saker med den där. Och vet du vad det är här? Det är inte kött. Nej, fläsk. Okej. Okay. Nej, jag bara skojar med det. Ja. Jag har hojbland färs här. Här, här. Kör vi alltid. Ja, det är, ja, jag har... Ja. Du driver inte alltså? Nej, jag brukar alltid köra den här. Mina kompisar tycker ju... Det är den bästa alltså, det är bästa. Ja. Den är ju, jag blev bjuden på sån här rackare när jag var i Dalarna. Mm. Och jag fick nästan maginfluensa. Ja, men jag är inte den grabben. Jag kan. Alltså, jag är specialiserad på den här. Så det går inte att misslyckas. Och sen... Om jag heter en kille från Dalarna. Ja, och sen kommer du köra frisk och bröd på det. Ja. Du kör frisk och bröd och blandfärs. Och hamburgardressing från Ica. Ja. Alltså, det är, jag vet inte om det är ett prank eller om det är... Är du helt seriös med det nu? Ja. Alltså, jag är redo att gå ifrån alltså. Är det så? Nej, men ge mig en chans i alla fall. Här ska vi se. Tompa kan plocka fram. Vad fan är det här? Här, det här kör vi på idag. Högrevs. Okej. Vad fan är det för jävla hemligheter han håller på med här? Jag blir ju dubbelprankad här. Ja, men jag har sett dina gamla YouTube-videos så jag har ju lite koll. Ja, men det där lättade som fan. Jag kan säga så här, hade du bjudit på det där, då hade jag dragit härifrån. Aha, alltså, det är no cap, alltså ingen caps, jag hade dragit härifrån. Det är brorsbröd och det är högre. Fan, vad är det här för högre? Det är någon specialare, finns bara i vagn här. Smak av Gotland. Och i Gotland. Vad smakar Gotland för någonting? Friskt. Ja, friskt. Och sen kör du på de här brioche-bröden. Ja, det är ju standard. Det är minus 21% mindre plast i påsen. Var det någonting du tänkte på? Ja, jag är miljövän. Ja. Det är... Ja, men det är kul här. Jag håller på med mycket sådär på fritiden. Med miljön och sånt. Ja, right. Det är kul. Ja, men jättekul att höra. Såser och sånt där, det tänker jag väl... Det blir en liten surprise kanske. Jag ser ju sriracha och mayo där och i Gotland. Så jag har ju mina... tankar över, men sen ser jag också att det ligger en green garlic här. Den låg framme på bänken när jag kom hit. Så jag tänker så här. Ja, men det är en del av pranket. Och den här vet jag inte. Den där kanske jag kommer testa. All right. Men hamburgdressingen då? Nej. Nej, den får, vi får se. Ja. Alltså, skippa den. Ska jag skippa den? Okej. Är det intervju eller ska jag prata om mig själv eller? Mitt namn är Tom då. Ska grilla en burger till Sampe då. Står vi grillen här då. Såklart en Weber. Komodo X3 XX X. Nu drar vi på kolen här då. Sen kör vi på den här. Ingen aning vad det är. Woodstick. Ja, nu får vi igång i elden här då. Sen väntar vi en stund. Så kommer vi tillbaka snart och sitter på gallret. Då klarar du början här då. Och sen fixar jag såsen då. Så det blir jättebra. Nu kör vi kompis.
tar vi ner Hellemans där då. Sen kör vi lite sriracha. Så här. Två matskedar. Sen hittar vi en visp eller något. Kör på den där. Nu ska jag göra en sriracha mayo till sås då. Aldrig testat, men kollat på ICA recept och sånt att den ska vara jävligt bra så. Tror inte den kommer svika, ska inte ljuga. Nu ser den bra ut tycker jag. Ställer vi in den i kylen ett tag. Kanske 5 minuter. Ja, nu får inte den plats i kylen då. Sen börjar vi med högreven då. Den här skulle ju Pepsi gjort. Så hugger vi den där lite. Det ser ut sådär. Så skär. Tar vi bort plastet sådär snyggt. Tänkte köra en dubbelpucka. Ja. Ja, nu har vi några puckar i alla fall. Jag tar en liten kastrull. Den här är jävligt tunn alltså. Helvete. Är vi chansar? Så, där är en. Där är två. Fuck! Det är fel på kastrullen. Nu har vi några puckar. Då har vi ut dem till grillen då, tycker jag. Kör vi lite salt och peppar på dem här också. Fixar vi gallret då. Så är det schysst gjort innan man dunkar på början. Vi är på början då. Sen kör vi lite mer salt och peppar på andra sidan då. Medan det där tar sig så går vi in och så fixar vi lite andra saker. Ja, jag vet inte riktigt vad det är jag glidit in någonstans. Det var först frysburgare som var blandfärs, men nu är det högre. Hoppas jag. Jag vet inte, jag ser inte vad han håller på med. Men jag, ja, vad jag fick höra så var det ju jävla massa problem att starta den där grillen. Jag vet inte, jag har inte varit där ute och kikat. Men jag ser ju nu att han håller på där och vrider och vänder. Och ska lägga på köttet på grillen. Så, ja, det ska bli jävligt intressant hur det är. Går till. Ja. Vilken jävla grilljävel! Sanningen! Åh fy fan! Den här ska vi skaffa. Du, jag kan säga det här nu. Rakt av, rakt ner och så vidare. Det här, en sån här rackare, ville jag köpa i somras. Men jag fick inte. Det blev ett nej från morsan och farsan. De sa att du har redan två, tre grillar. Men den här är grym, eller vad säger du? Ja, den här är fin. Den är riktigt bra. Dock brukar inte jag använda den så ofta, då är det farsan som brukar grilla. Men när jag använder den så brukar det inte gå fel. Jag vill säga att det här är en av Webers bättre kolgrillar. Det här är ju... Ser ni på den här rackan? Ja. Jävlar... Åh, nej! Du har prankat mig hela tiden. Du har prankat mig hela tiden, din jävel. Det är en landman. Det har alltid varit en landman. Va? Nej men va? Du vet att landman har gått i konkurs va? Mm. Nej, det visste du inte. Nej. Weber har exakt en sån här... Ja, nu känner jag. Kvallen är lite... Ja. Du driver med mig. Det börjar brinna lite. Kanske ska vända på skiten. Jag tar tillbaka allt jag sa. Nu jävlar, nu brinner du på. Är du nöjd med den där stekytan? Nej men vi kör lite så här och sen vänder jag igen. Vad fan är det där för puck? Men nej men jag tänker liksom den där, de är lite trasiga och... Det ser som en macka. Vilken puck är du mest nöjd med? Jag är rätt nöjd med den där. Ja, den såg bra. Den här var rätt okej också. Ja, alltså... formen har ingen större betydelse. Bara det smakar bra tycker jag. Jag känner någonstans att jag går in och... Det blir bra det. Jag går härifrån alltså. Samuel har ingen koll på grillar. Det har vi kommit fram till nu i alla fall. Nu glömde jag baconet. Jag orkar inte ens. Jag får duga. De här också. Ska jag testa. Dubbelpuck på det här. Har vi en flottig börjare här. Jag får duga så här. Och här har vi den. Det här är guld. Har vi den då? Ja. Tompas börjare. Ja. Hoppas det smakar. Vill du ha bestick eller? Vad sa du där? Ja, skojar med dig. Käkar du hamburgare med bestick? Nej, ibland typ när man är på middag med parlamentet eller något. Ja, jag förstår. Vi brukar käka börja med bestick. Okej, okay, lite fråga här nu. Jättemycket frågor. Har du grillat brödet? Ja.
Det har gjort. Nej men okej, ja, det har du faktiskt gjort. Det är lite barbecue här, ser jag. Ja, dunkar på lite barbecue. Sen är det ost. Dubbel. Dubbel. Och sen är det... Sriracha majon där då. Ja, okej. Min hemmagjorda. Och det är väl typ det va? Ja, lite flottig börjar det. Ja. Det ska gå snabbt och käka. Ja, så är det. Man vill ju bara att det ska ner och gosa i kaggen så att säga. Är den bra eller? Ja, den är bra. Kan bli. Hur fan fick du till den här stekrytan? Den såg ju för jävligt när jag var där ute. Ja, men lite tålamod. Ja. Tålamod. Är det några magitrick du kör med där ute eller vad? Nej, det är Weber-grillen som du kallar den. Off cam, allting. Jag skäms att jag har sagt det där. Jag vet inte om jag vill ta med det där videon. Aromerna och de gifter sig jävligt fint tillsammans med varandra. Tror jag Det är kul. Ja, jävligt kul. Kombineras bra. Är det något du har tänkt på? Liksom i receptet och grejer, eller vad? Nej, jag har ju hållit på med det så länge, så det sitter i benmärgen nu. Tror du att det är någonting man föds med, att man... Ja. Kan vara. Ligger någon genetik i ett hamburgerskapande, tror jag, eller? Kan vem som helst träna upp sig till en bra hamburger-creator, liksom? Nej, inte vem som helst. Nej, det tror jag inte. Den här är bäst hittills. Man känner att det är grillat. Kirby var oss innan. Jättefin burgare, alltså den var liksom jättegrym. Men han stekte den inomhus. Lite tråkigt när jag ser att grillen står där på baksidan ändå. Och då fick man höra att nej, men grillen har inte använts sen i somras. Man bara tänker, vadå? Är det någon säsonger liksom? Du skiter i. Det är mars här nu liksom. Det står ju där ute ändå. Det är bara att köra. Kul. Din tumme upp här. Ja, jag tror han kommer hylla den här början. Jag skulle nog kunna säga att jag kommer vinna den här tävlingen idag. Nej, det är skilsäkert alltså. Nej, jag kommer tvåa. Han verkar inte missnöjd i alla fall. Nej, men alltså det jag måste säga att jag blev... överraskad. Alltså positivt överraskad. Det här var... Det trodde jag inte att en sån där grill kunde leverera. Nämna någon namn eller någonting, men vi alla vet vad vi har sett och sådär. Ärligt talat, det var bra. Grejen är så här. Jag har ju sagt i så många videos att jag tycker om picklad rödlök och green garlic dressing. Så det är så ofta när jag åker hem till folk så känns det som att alla har picklad rödlök och alla kör green garlic dressing. Det som jag tycker är nice och det som sticker ut, det är när folk gör egna dressingar. Han har gjort en egen sriracha mayo här. Jag tror det bara var sriracha och mayo, men det räcker för att det ska vara nice och något ändå lite eget liksom, unikt. Så det gillar jag som fan. Och sen fett nice att han körde barbecue också, det ser man inte heller så ofta. Så ja, det här var bra. Jag blev positivt överraskad alltså. Tack som fan. Varsågod. Det var ett nöje att komma hit. Tusen tack. Jag tar alltid med mig någonting och tackar liksom för kaffet så att säga. Så jag har den här i bakfickan, trollar jag fram. Men jag har faktiskt ett helt flak löst i det. Nu vet du, gillar du sunny sodan? Allt testat, så det ska bli kul. Men testa den nu då. Får du säga vad du tycker? Ja, vad god. Det var nice. Smakar, det är som en glass. Jaha, okej, all right. Eller om du har någon annan Nocco som du tycker det är god. Ja, den var god. Då löser vi ett flak av den till dig. Som är tack från me to you. Om det nu är så att du är den bästa i det avsnittet. Jag ska hem till en till efter det här. Och jag vill ändå säga att du ligger etta just nu. För mig. Tror jag. Då löser jag en annan trevlig present också. Ja, men jag hör av mig. Tack så fan. Ha det bra. Tjena. Ny dag! Vi har åkt bil i flera timmar. Det har ju fan blivit sol igen och grejer. Jättetrevligt. Vi befinner oss lite utanför Eskilstuna. Vi ska hem till en kille som heter Jesper. Han har skickat lite bilder, lite videos på sin grill, på sina burgare. Ser väldigt intressant ut. Det går även rykten om att han brukar skjuta sitt eget kött. Alltså du vet, viltkött liksom, som man har i frysen och sen slänger på grillen. Det vet jag dock inte om han kommer bjuda på idag. Men det lät lite lockande, lite intressant och hans burgare såg väldigt fin ut. Så jag tänker, Jesper, nu drar vem till dig. Burgers. Det är massa röda hus i hela området. Jag hittar inte ett enda hus som inte var rätt här. Spännande, kör vi. Tjena. Tja. Tjena. Allt bra? Jajamän, Jesper. Ja, välkommen. Eller välkommen. Vad fan säger jag där? Välkommen. Ja, välkommen. Jag hoppar in här. Gör så. Vart är vi någonstans? För du sa, jag tänkte Eskilstuna. Ja, det är utanför Eskilstuna. Ja. Alberga. Och här bjuds det på lite burgers. Jajamän. Vad är det, smashat eller grillat? Smashed burger med... karamelliserad lök, sallad, hemmagjord dressing och sen briochebröd. Och han går all in. Jag gillar det här. Alltså jag är ju
Jag har testat ganska mycket olika kombinationer i avsnittet. Det har varit allt från vispgrädde till soltorkade tomater. Nästan blandfärs och fryskött, men det har lättat mig som fan. Mitt namn är Jesper Molinder, 18 år. Kommer från ett ställe som heter Alberg utanför Eskilstuna. Idag ska jag göra en burgare till Samuel. Testade den första gången igår, så får man hoppas att han tycker den är god. Ja, det har vi. Ingen Weber dock. Det är ingen Weber, men jag har kommit till ett stadie där jag liksom får skärpa mig lite och sådär. Speciellt, du kommer se också att snubben jag var hos innan där. Ja. Jag gjorde bort mig helt och hållet, alltså big time. Och jag är redo för en hotstorm i kommentarsfältet och är helt okej. Jag hyllade hans grill. Ja. Jag sa till honom, fan vad fin grill du har. Och jag gick till och med och sa till hans farsa, vilken jävla grill du har där ute. Det här är en av Webers bästa. Sen drog jag ner på locket, stod det landman där. Det gjorde ont i hjärtat, men det hände liksom. Sen här har vi pizzasten som jag kommer lösa karamelliserad lök på och bacon. Okej, och jävla hur fungerar det då? Det är alltså som en stekpanna typ, eller vad? Ja, ungefär det blir som den när man har plåten på. Den här blir varm. Ja, du ser, den är böjts lite för att den är, ja, för att det blir så varm på den. Okej, what the fuck, det här är ju skitspännande. Det här har jag aldrig riktigt sett innan, någon som använder det. Och här har vi två, de här. De har du redan oljat in. Jajamän, så kommer jag slänga lite smör sen innan jag smärsar början. Okej, varför då? Jag tycker det är bättre smak. Är det bättre smak? Jag tycker det. För grejen är, man behöver inte ha alltså smör eller olja egentligen när man smashar. Nej, jag vet. Alltså man får göra som man vill. Grabben jag var hos i det här avsnittet också, fan det är helt mycket avsnittet. Han använde inget smör eller olja när han smashade själva köttet. Nej. Men han skulle steka baconet, då lade han i smör. Ja, det är tvärtom för mig. Jag känner lite bacon samma vibe. Det smälter ju liksom. Ja, men det är så mycket fett i bacon så det behöver vi liksom inte. Men fan vad kul, är den här gången eller? Ja, den står på 200 grader just nu. Åh jävlar, jag känner ju hettan alltså. Sen så höjer jag väl värmen lite innan vi kör igång. Ja, då jävlar. Jag kan säga så här nu, jag är jävligt taggad. Jag säger inte bara det, jag är extremt taggad på det här. Så jag säger bara good luck, have fun. Tack så mycket. Jag ploppar fram när maten är klar. Det gör vi det. Kör bort. Här har vi grejerna. Sallad har vi. Jag har inte gjort något speciellt med den. Jag tänkte lägga den i vatten först för att det blir krispigare. Cheddarost från Ica. Tycker den är bäst faktiskt. Sen har vi en dressing som jag gjorde igår. Det är majonnäs, det är ketchup. Sen är det bostongurka och lite lök i. Sen har vi bacon och sen här har vi fyra puckar. Två dubbelburgare, 90 gram styck. Sen kör vi tre ostar per burgare. Dubbel uppe på den högst upp och sen kör vi singel på den längst ner. Jag börjar med att slänga på lite baconskivor. Behöver inte jättemycket olja på när man just steker bacon, just för att det är så mycket fett på dem så det blir som de fastnar ändå inte liksom. Och jag tänkte att jag ska köra ungefär två baconskivor. Den här egentligen är en pizzasten. Så har man den här till så kör man istället för att liksom stå inne och slänga in pizzan i ugnen, så kan man köra på grillen när det väl är sommar liksom. Eller ja, man kan göra året runt. Grillning är inte någon årstid direkt. Nej, men jag tycker det är bra, det funkar som ungefär som en stekpanna. Det går ganska fort att göra på den också för att den är så tunn och det blir varm ganska snabbt. Sen så kör jag löken på den här också. Får lite fett från baconet, sen tar jag på lite mer olja efter. Baconet börjar ta fart. Ska stänga igen lite, sen ska jag slänga på löken och börja smärsa burgarna. Sen så kan man ju hämta salt och peppar. Om den ska köra på peppar, det vet jag fan. Nej, jag hämtar salt. Så kör vi sen. Ja, då slänger vi på lite lök. Låter det gå en stund. Bacon har börjat ta fart. När de har gått en stund så kör vi på socker och karamelliserar dem lite. Och sen så är det nästan till dags för burgarna direkt. Då har vi 90 gram per burgare. De är inte så jävla varma. Så varma är de inte. Den är varmare. Den är varmare. Då gör vi så. Där någonting. Ska vi se. Jag kommer inte köra peppar till en början. För jag vill inte att det ska brännas. Jag kör på precis innan jag slänger på osten. Jag tror jag skippar den här pannan och kör bara igen. Så det bara låter den gå lite. Jag skippade smörnet dock. Så låter vi den gå lite. Ska vi droppa lite socker på det här. Så börjar baconen bli klara också. Men det är lugnt. De kan ligga kvar där uppe. Jag kan nästan börja förbereda en burgare direkt. Nu börjar början nästan till bli färdig och dags att vändas. Försöker vi flippa den här då. Ja, okej. Kan vi köra peppar och sånt på den här sidan. Kan vi slänga på en ost på den här. Så osten smälter. Och det är då cheddar från Ica. Tycker den är godast. Jag tycker den smälter
smälter bra på början. Jag brer ut dressingen så det kommer över hela brödet. Jag tycker inte man ska snåla med dressing heller. Tycker det blir för torrt då. Så mycket dressing. Då kan vi nog slänga upp första pucken. Så där någonting. Slänga upp baconet på början. Kör vi två skivor. Tycker det blir perfekt. Det blir inte för mycket, inte för lite. Jag körde sallad i botten igår också. Men jag tycker att jag tycker det ser snyggare ut i toppen och det spelar inte någon roll liksom på smaken. För grejen är så här med att folk som lägger sallad i toppen, det är ofta så att de lägger sallad så det går ner över hela början och då blir det liksom det täcker hela början. Det ser inte nice ut. Du ska liksom se det gröna, men det ska inte vara liksom överdrivet. Jag fattar folk som säger att det ska vara i botten, men det är egentligen skitsamma bara man vet hur man ska lägga det för att det ska se bra ut, för det är liksom ögat också. Det är inte bara munnen det smakar med. Så där någonting. Släng upp löken här i. Se om vi kan vända den här början. Ganska dålig yta där också. Då ska vi se. Då slänger vi på osten snart också. In lite socker här. Jag vill att de här ska bli lite gyllenbruna. Jag har stått där inne i huset nu och bara kikat ut lite genom rutan. Inte för mycket, inte för lite, men lite så här lagom. Och jag har sett att det som görs där ute på grillen, av det jag sett, ser jävligt nice ut. Han pressar ut någon dressing, någon plastpåse, obrandat. Och då vet vi direkt att det här är ju hemmagjort. Och jag älskar när saker är hemmagjort. Jag såg två gjutjärnspannor och då tänker man ju smash. Ja, det är smashat. Jag får bara en jävligt bra känsla. Jag mår bra. Det är grillat. Det är solen skiner. Det är fredag. Det är bara nice rakt igenom. Jag är jävligt taggad på det här. Jag har inte så mycket mer att säga. Men vem vet? Jag har inte testat den. Då ska vi slänga upp löken. Ska vi se. Det är nästan lättare om vi tar tången. Inte för mycket, inte för lite. Ska vi se. Det är någonting tror jag att vi är hemma. Så, och då är det bara brödet kvar. Så, där är vi hemma. Början är här. Fy fan vad den här är fin. Alltså jag måste säga det. Salladen på toppen. Ja. Vad är meningen med det? Det är första gången jag ser det. Jag tycker inte det spelar någon roll om den ligger i botten eller toppen. Det är bara att vissa lägger den. Alltså tar ett stort jävla salladsblad så det täcker början. Ja. Och det blir inte riktigt snyggt. Det är därför har man det större så är det bara lägger den på botten. För då täcker det inte liksom början. Ja, men så är det ju. Jag har så mycket frågor. Om vi går igenom lite här nu. Ja. Vi kan ju börja med att säga. Det här har ingenting med början att göra. Men det är jättevarmt ute. Och det är inte alls varmt ute. Det är kallt som fan. Det är garantsbrioschebröd såg jag ju. Ja. Skitnice. Dressing. Det är hemmagjord. Ja. Majonnäs. Det är bostongurka. Lök. Och sen lite ketchup för att få lite färg på den. Okej, okay, nice. Hagrev? Jajamän. Översta pucken är dubbel cheddarost från Ica. Sen översta pucken så ligger det karamelliserad lök på. Sen är det bacon i mellanburgarna. En till cheddar skiva. En till högrevspuck. Och sen är det dressing i botten också. Åh, oh, jävlar! Du, jag säger bara så här. Jag tar ett bite direkt. Jag orkar inte vänta längre. Har du grillat brödet? Nej. Okej, okay. Och hur kommer det sig att du inte vill göra det? Visst, jag tycker det är nice när man får lite krispigt och sådär, men jag skiter idag. Okej. Okay. Okej, okay, jävlar. Det här är en jävligt bra burgare. Har du saltat och pepprat eller bara saltat? Jag saltade först och sen pepprade på ena sidan för att jag ville inte bränna början. Fan, så det här är ju... Okej, okay, men jag hörde någonting om någon historia du skulle berätta. Alltså bara mitt i allt, någon story tar de här. Ja, du vet inte riktigt om det. Uh-huh. För jag har inte riktigt sagt något vad jag heter på Twitch eller sådär, men jag gav lite subs hos dig. Va? Ja. Vad heter du? När jag gjorde det där så heter jag IQIZM. Eller Jeppsson. Är du som Jeppsson? Nej. Han har giftat subs på min Twitch. Man kan ju gifta subs, ni som vet, ni vet. Ni som inte vet. Det är... Han är en donator liksom. Nej, hur mycket har du giftat? Kanske 20-30. Åh jävlar, tack som fan. What the fuck, vad sjukt. Jag vill bara säga det här nu. Det här början var, alltså det var jävligt nice. Den här dressingen var helt jävla sjuk. Fan vad nice då, med löken, bara bacon och allt. Hur många baconskivor? Det måste vara vart. Det är två. Två, ja. Det är nice. Alltså jag gillar inte när man kör för mycket. Det smakar början bara bacon. Jävlar vad nice den var. Riktigt jävla grym. Jag snackade lite med din brorsa. Han skjuter ju djur och grej. Ja. Där är han ju. Ja. Och det går lite rykten om att ni har alltså viltkött hemma. Det har vi. Vi alltså, har frysen full. Frysen är full, och vad är det för kött? Det är vildsvin för det mesta, sen har vi rådjur
Rådjur och dovhjort tror jag. Kan man käka rådjur? Ja. Du kan käka älg, du kan käka rådjur, ja, dovhjort. Jag förstår du, vildsvin och älg, men rådjur, what the fuck? De är ganska små, men det är ganska mycket kött på dem, det är mycket muskler så. Men okej, okay. Och sen vildsvin fick jag höra har inte så jättemycket, det är inte så mycket fett i det, men man Nej. Kan ju liksom lägga i lite ja, själv och sådär. Ja, man kan fixa ordning då. Och brorsan sa att vildsvinsburgare är bättre än högrev. Faktiskt. Du tycker det? Ja, jag tänkte blanda i vildsvinsfärs i det här också, men jag sket faktiskt där, för jag tänkte att det kanske sumpade där, alltså för vildsvinsfärs som det är ganska lite fett i det, så blir det ganska svårt att grilla. Men du tror inte vi kan testa köra lite sånt då? Jo. Lite efterrätt? Ja, vi har tagit upp vildsvinsfärs. Har du gjort det? 500 gram har vi tagit upp. 500 gram? Då kör vi lite vildsvin då, som efterrätt. Början är klar. Samuel har käka. Han verkar vara nöjd med den. Det enda jag skulle kunna göra typ bättre, det var bättre stekyta, men jag tyckte det verkar vara god, så. Hoppas det blir bra. Vilken jävla koning vi har hamnat oss. Nej, alltså det är helt sjukt. Det är liksom, vi snackar vilt kött, vi snackar bra råvaror, bra bröd, bra dressing. Det är en jävla kung vid grillen där. Det är en jävla koning. Han vet vad som gäller. Alltså det är så jävla, jag vet inte vad jag ska säga. Jag känner som att jag har kommit till ett paradis. Bara kött och koningar och allt. Nej, alltså jag har faktiskt inte så mycket att klaga på. Det var riktigt, riktigt nice. Det enda som hade kunnat göra lite bättre, det var typ grilla brödet. Men det är inget måste. Det tycker jag absolut inte det. Det är väl, alltså jag kan skita i grilla brödet ibland hemma. Ibland så grillar jag det. Det är lite som, man känner liksom från dag till dag vad man vill göra. Men annars så var början alltså riktigt, riktigt nice. Det är vildsvin. Det är vildsvin, ja. Som så din, är, vem har skjutit det här köttet? Min bror. Din brorsa? Jajamän. Och jag frågade han, vad har du skjutit för djur? Då sa han, vad har jag inte skjutit för djur? Ja. Och då var det typ... Det är allt från, han ska upp och jaga bäver nu om någon vecka. I Dalarna. Har du käkat bäver? Nej, jag tror inte man käkar överhuvudtaget. Ja, han sköt sin första bäver förra året. Är det svårt? Alltså, de simmar ju i vattnet, så man måste skjuta dem i huvudet. Ja, just det, för fan. Så huvudet sticker upp kanske så här mycket i vattnet. Ja, jag såg en video från han var på en åker. Ja. Och sköt två vildsvin. Ja. Det är långt avstånd. Ja, vad kan det vara? 70 meter. Och han träffar dem på första försöket när de bara springer. De springer ju fort också. Ja. De är ju... Alltså, det är helt sjukt. Hur mycket mat blir det på typ ett vildsvin? Ja, vad kan det bli? Så att man skjuter ett, ja vad kan det bli, kilo kanske, så jävla rötter på den, men kanske 4-5 ja. Kilo kött. För det är det jag har hört, att om du typ, man kan köpa liksom en kossa, då är det så här, du får så mycket mat från en ja. Kossa, det är mat för flera månader framöver till den. Ja. Beroende på hur mycket man äter. Beroende på hur mycket storlek den är, eller hur stor den är och så. Ja och så. Men exakt. Det är samma sak med alla djur. Ja, man tänker inte att det är så mycket mat i ett djur liksom. Vi kan gå ut och kolla sen i frysen så får du se. Vad har du där för något att visa nu där? Jag tror det här är vildsvin också, jag vet inte riktigt. Men jag tror det är vildsvin också, alltihopa. Okay. Se om jag har något här nere. Jag tror det här är reben. Men alltså ni skjuter allt ni käkar, det har ni skjutit liksom typ. Ja, ungefär. Här står det på, ytterlår, vildsvin, rostbiff, vildsvin. Svinfärs, vad sa du? Är det där du gjort burgar på nu? Ja. Men det är ändå lite fett på den här. Ja, men det är inte överdrivet mycket. Liksom. Nej, så är det ju inte. Shit vad veganerna inte kommer gilla mig efter det här. Och här nere ser du, det ligger helt... Alltså ett helt lår. Och det ligger ju ett vildsvin. Har man haft en lyckad jaktdag så är det här fyllt på... Ja, men det förstår jag. Det förstår jag. Säg som liksom, nu vi skjuter på den äldre gubbes mark typ. Han är för gammal för att jaga. Så han ser inte riktigt och ja, min brorsa har ju ganska mycket fritid när han jobbar på det jobb han gör. Ja. Så det är liksom, han hjälper till med alltså, hans marker och skit. Flyttar man på djuret alltså, då? Alltså han vill ju ha, från början vill han ha köttet. Alltså för sig själv. Men gubben. Ja. Men han insåg väl typ att det måste vara någon betalning för att de liksom, för säg det var i somras så var det att han var ute och jagade själv och säg då vi gjort. Så var han ute och jagade och så det är typ när de får barn ungefär. Så sköt han mamman. Oj. Och barnet gick ensam. Nej, det får man inte göra va. Så då fick min brorsa åka ut och den där mamman var bara skadeskjuten. Ja. Den var skjuten typ i bak här. Ja. Så då fick han skjuta den och sen fick han skjuta ungen också. Nej! För att ungen kan inte överleva själv. Då hade den blivit dödad eller dött själv. För att den inte kan... Alltså den vet inte hur man hittar maten. Jävlar! Du kommer ta det lugnt med smashen nu. Är det för att det är så lite fett i köttet? Ja, det blir liksom den... Den glider ut för mycket. Ja, okej. Okay. Det funkar. Ja, det är väl nog bra. Kan vi lägga på med lite? Ja, lägg på dem. Ja. Nu ser jag det är ganska ljust kött. Ja, det är väldigt ljust. Det är jätteljust kött, men det är bara vända flera gånger. Men kan de här få typ samma stekyta? Det lär de typ inte... Alltså typ inte, du ser här. Det blir typ ja. Bränt, eller vad man ska säga. Men vad gör du för mat?
på det här köttet om du inte gör burgare? Så det kan vara allt från köttfärssås till köttbullar till... Ja, alltså det kan göra till vad fan som helst. Kolla, simpel ändå. Kommer det vara jättevarmt kanske? Nej, det tror jag inte. Nej. Inte överdrivet. Nej. Ja, det var en helt annan smak. Ja. Det här var riktigt nice. Det var god. Åh, jävlar. Vad rätt det var att tugga på det. Ja. Alltså det är bara så här, ja, faller det så här. Vad blir nästa grej alltså då? Bra fråga. Kan man käka bäver? Ja, det vet inte. Bäverhöjt skjuten av mig i Dalarna. Man tar ut köttarna mellan anus och pungkulor. På de här köttlarna så det utsöndras en gul sörja som används för att sprida sin luft bland partners och så vidare. Och de här plockar man ut, lägger ner i ren sprit, en köttel per en liter sprit. När det har legat i 1-3 månader så man silar ut det och sen tar man en matsked per en liter sprit och så får man ut det här. Och det här är till för att höja intelligensen. Så jag ska dricka testikel? Ja. Eller anus, det får välja själv. Det här har inte jag liksom bearbetat i huvudet än. Men jag känner att det luktar. Och ja, nej! Godare än vad jag förväntar mig. Och nu ska jag dricka anus, testikel, körtel. Smaka, inte shot. Jo, hela. Hela. Det var inte så farligt. Nej. Var det då här inne då? Vad jag har för något? Ja. En jävla massa vapen. Vad är det för vapen då? Ja, det är allt. Är det en shotgun? Ja. Men vad, okej. Lite allt möjligt. Har du någon sniper? Ja, det här är ju... Det, ja, just det. Men det var den du sköt vildsvinet med va? Ja. Ja. Eller allt egentligen. Ljuddämpare? Ja, typ luftgevär fast... Lite sniper. Lite värre. Okej. Okay. Är det grov eller? Ja, leksaksgrej liksom. Ja. Oh, jävlar! Eller jag vet inte, den där känns bara mäktigt typ. Men när använder du den? Om man har tagit typ i, alltså om man har fångat djur i fälla eller någonting så är det... Då går man fram och bara, hej då! Ja, typ. Hur gammal är den där? Ja, det vet jag väl inte. Den där är bara, vad sa du, farfars gamla? 200 år kanske. Är det här djur som du har skjutit eller? Ja, jag och farsan. Du och farsan? Men vadå, ni verkar vara fett mycket för alltså... Ta vara på allt. Nej men alltså, ja exakt, gör det egna grejer och, ja, och sånt. Det är många som betalar dyra pengar för att lämna in sådana här och göra i ordning det. Men sånt här gör ju vi själva. Hur gör man sånt här? Ja, det här är ett jävla meck. Är det lim och grejer? Och... Nej, men man ska koka allt och putsa rent. Det ska inte vara något kött, alltså det ska inte vara någonting kvar på nej. Åren. Och sen använder man väteperoxid för att det blekas så att det blir så här vitt. Men vad fan, vi ska skjuta lite, eller vad var det då? Ja. Jävlar! Och nu har du så här suppressor på. Ja. Men ändå lät det sådär högt. Kommer det flyga bak nu? Gör du? Nej. Jävlar. Ja, för fan. Jag vill nästan säga att det var första gången jag sköt. Men man kände nästan att den där var på liksom. Ja. Och det där dödar ett djur. Ja, väldigt hårt. Jävlar, det luktar. Ja, det luktar här nyårsafton. Efter att ha besökt 4 sjukt härliga grabbar så kände jag bara nu är det dags att avgöra vem som egentligen var bäst av alla 4. Och för mig så var det ganska såklart vem som var the winner winner chicken dinner. Vet du vad, jag är bara ärlig från början och säger att du har fan vunnit, du är bäst. Du är bäst i, av dem jag har varit i det här avsnittet lätt. Så en sån där på det. Jävligt bra början, måste verkligen säga det. Du, alltså, jag frågade dina polare men gör en bra början. Ja men de är rätt nice liksom. Men det är så här, jag trodde det... Varför hyllar de inte dig mer? Grabbar för fan! Nocco, gillar du det? Ja, du dök ju för fan i förut. Så den här får du av mig, plus ett helt flak. Vilken smak du vill, vad vill du ha? Det spelar absolut ingen roll. Det spelar ingen roll. Vi kan ta det sen, det är bara att skriva lite adressen så löser vi det. Så det blir jävligt nice. Grattis, här har vi vinnaren. Johan. Jesper. Jag har gjort bort mig hela den här videon. Det är Weber, Landman, det är fel namn. Jag fuckar upp big där. Skitsamma. Jag har till pris. Vänta lite här. Nu känns ju det här priset som jag har lite fel. Med tanke på att ni skjuter ju alltid ert kött och... Vad fan, det är skitsamma. Och allt vad det är liksom. Jag måste bara säga stort tack för att jag fick komma hit. Alltså det var en ära, verkligen. Jag har aldrig fått kommit hem till någon som har bjudit på så här mycket grejer. Du vet, skjuta. Vildsvinkött och det är högrev, det är bra burgare, det är jävligt kul där då måste jag säga. Så tack så mycket för det. Jag har ett
presentkort på ICA på 1000 spänn. Så antingen liksom, jag tänker liksom du vill köpa lite såser och sånt kanske. Kan vara bra till ditt kött. Den kan du ha överallt. Var det dålig vinst? Okay. Det är 1000 spänn på ICA, ett mockoflak och jag tackar och bockar. Jävligt kul. Tack för att du ville komma. Ja, nej men jävligt kul. Fan, jag vill typ komma hit igen och skjuta lite och göra burgare på något annat djur. Stort, stort, stort tack för att du kollat hela vägen hit på den här videon om du har gjort det. Du kanske har spolat och klickat förbi massa grejer, jag vet inte. Men skitsamma, om du har kollat hela vägen hit, tusen tack. Glöm inte att lämna tumme upp på den här videon om du inte redan har gjort det. Och prenumerera här på kanalen om du är ny. Sen får du gärna skriva en stad eller by eller en håla, vad som helst som jag ska åka till i nästa avsnitt. Och testa lite burgers så kanske jag kommer just till dig, vad vet jag. Ja, vad fan vet jag egentligen? Jag har ingen aning. Tack och hej! Må bäst! Tjena, tjena!